Ana bro, isi langsung lah. Ya, kalau kamu lah. Ayo no. Oke, kita berkuat. Kamu baru. Kamu baru. Kamu baru. Kimen! Ja? Ich hab Bro, nu! Ja, du wirst rein, ja? Ja, wir kommen, nu! Ja, das steigt dich ein! Komm her, Rostner, komm! Er hat gelungen, den, ja? Ja, komm, komm! Ich hätte von Moskau! Aha, nein, klar, schon! So, was steigt dich an? So, komm, ich kann, was wollen wir machen? Du kan tära pinan ner igen. Ja, men vet du vad, men vi måste. Du kan försöka den. Den får jag vara på. Den tänker man måste ha kanon, fortsätter vi på den vänstra sidan. Ja, ja. Se, jag kan uppe sig. Långt över på staden. Men det er ikke noe Birge hus er øylagt, og folk er øylagt, men det er kanskje viktig at de bilder rettene. Altså, politiet skal gjøre sin del også, ikke sant? Stängt ställda dörrar, så här ska det vara...